Hej och välkommen! Jag heter Åsa Sjölander och det här är en kanal om akvarellmålning. Det här är min ateljé och i sommar har vi haft kurser utomhus här i trädgården, både nybörjare och fortsättare. Under de här kurserna så har vi målat mycket små landskap, experimenterat med flödet på vattnet och jag lade märke till att där finns det många knepiga saker som kan dyka upp. Så jag tänkte visa lite teknik idag, hur man kan få färgen att flöda, försöka få kontroll över flödet så att färgen kan måla sig själv. Det som är så magiskt med just akvarellfärg är ju att det kan måla sig själv om man släpper ut färgen på rätt sätt. För att kunna skapa ordentligt med rörelse i färgen så gäller det att ha kontroll på konsistensen så att färgen inte blir för tung eller för tunn så att den sjunker direkt in i pappret. För att komma fram till rätt konsistens på färgen så får vi testa och jag ska visa 3 olika exempel. Här blandar jag färgen ungefär så som jag brukar med lite vatten och då har jag torkad tubfärg i mina hål. Och sen stryker jag på färgen och så går jag direkt på med sprayflaska här. Och då ser du att det har torkat in som en kant för pappret är så torrt så att färgen hinner torka innan jag är på med vattnet och det tar bara några sekunder. Dessutom blir färgen urvattnad eftersom jag sprayar på så mycket vatten. Nu ska jag visa hur det ser ut när jag använder färgen direkt ur tuben. Och då är jag lite slösaktig här och stryker bara på den. Och nu finns det vissa tubfärger som är lösare än andra som kan gå att använda direkt ur. Men i det här fallet så kommer du se att det här blir tungt för vattnet att bearbeta. Jag sprayar på vattnet och vi ser att det är svårt att få igång färgen. Den är så tung. Den är klistrig när den kommer ur tuben. Den är för hård och vill inte riktigt flyta runt. Jag skulle kunna bearbeta det här för att få bättre fart på den, men den är tung. Och så här kan det se ut. Det bildas små färgklumpar när jag använder tubfärg direkt på pappret. Och det kan ju vara en effekt som man vill ha. En liten parentes, om du vill se videon om hur jag gjorde de här solstrålarna så ligger det en länk i beskrivningen under videon. Om den första blandningen var för tunn och den andra för tjock så ska vi försöka hitta någonting mitt emellan. Och här är det bara att du experimenterar dig fram till vad som funkar för dig. Har du inga tubfärger så får du gnugga ordentligt i kopparna för att få tillräckligt mycket pigment. Här blandar jag ut med bara så pass mycket vatten så att färgen inte längre är klibbig. Och sen ser du här hur det blänker. Jag lägger på färgen tjockt. Då håller vi den här färgsträngen levande och det torkar inte in lika fort. Eftersom jag håller i kameran med vänsterhanden så tog jag en pensel istället för sprayflaskan. Jag har alltså fullt med vatten i penseln och jag lägger den på sidan och så smyger jag framåt tills jag nuddar den här färgplumpen. Och då ser vi hur lätt den här färgen sprider sig jämfört med de andra. En förutsättning för att det ska gå bra att måla flödigt är att man vågar röra färgen och vågar låta den leva sitt eget liv. Så länge den är blöt så är det bara att droppa på mer färg, suga upp, ta bort färg om man vill. Här ser vi skillnaden. Den första är blek och intorkad, den andra är tjock och intorkad. Med den tredje, där händer det magiska grejer. Nu när du har kunskapen att sätta fart på din färg så finns det inga gränser för vad du kan göra. Här är ett exempel. Jag lägger en färgplump och sen en större pensel och går in från sidan och bara snuddar den här färgen så att den exploderar ut. Om du känner dig djärvare så är det bara att ta bredare tag. Det är ganska roligt att hålla på med en större pensel och ta lite mer utrymme på pappret. Och jag passar på att droppa i mörkare färg. När jag använder den här tekniken så brukar jag låta färgen röra sig fritt. Men om jag någon gång vill stoppa den här fjädringen av färg, det spräckliga som blir, då torkar jag av penseln och så suger jag upp det för att stoppa blödningen.
då kan jag stoppa färgens fortsatta rörelse utåt. För så länge färgen är fuktig så fortsätter den att sprida sig. Så när det här väl är torrt, då har det spridit sig ordentligt. Då kan vi se här att färgen har spridit sig från en väldigt, väldigt liten yta ut över hela bladen, ut över hela blommorna. Här kommer ett förslag till ett enkelt landskap som du kan göra. Jag visade den här på Instagram för några veckor sedan. Lägg ut färg. Här har jag använt 3 olika färger och då bygger jag de här åsarna tjock färg. Och så tar jag en stor pensel med vatten i och bara snuddar de här färgplumparna. Jag tycker det är rätt snyggt när de här seglar uppåt bara, men du kan också vicka dem åt sidorna för att få färgen att röra sig. Om du vill göra en mark till det här under himlen så kan du göra på samma sätt så att du får den här våta tekniken. Eller så gör du som jag, ta en torrare pensel och stryker ut färgen över pappret. Då får du den här spräckliga effekten. Nu råkar det bli så att jag ser träd i den här bilden. Det visste jag inte innan jag började. Så jag kan lägga till små trädstammar här. Bara för att förstärka den effekten. I de här målningarna så har jag istället gjort om de här vita områdena till hustak. Så det här är vinklade rektanglar eller vita streck egentligen. Jag låter dem vara vita. Och sen har jag målat faktiskt flera lager uppe på varann. Här har jag gjort skog i efterhand. Och på den här bilden så ser du att jag använt mycket vatten så att färgen här nere har spridit ut sig ordentligt. Om du vill göra ett helt mönster av olika färger, det behöver inte just vara blommor, men då har jag gjort blommor och blad och sen är det gula blommor eller bollar emellan. Och här fokuserar jag egentligen på de här vita mellanrummen. Jag försöker att göra dem jämnstora överallt. Så jag fyller upp motivet ända tills de vita utrymmena är ungefär lika små överallt. Och så väljer jag gärna ett ojämnt antal blommor. Så jag ska visa hur jag har gjort de här. Jag lägger på 3 streck. Du kan göra ett streck till att börja med, för det kan vara svårt att hinna med om man inte är van. Det händer att de här strecken hinner torka innan jag lägger på min vattenfyllda pensel. Jag gör oregelbundna streck. Det finns inte riktigt något mönster förutom de 3 första. Och man kan bearbeta en stund innan man känner sig nöjd. Och så tänk på att färgen torkar blekt. Så var modig och lägg på stark färg. Om jag lägger på mörklila i mitten, då får jag en stark kärna i den här blomman. Och bladen görs på ungefär samma sätt. Jag håller just nu på att leta fram andra saker som man kan måla med den här tekniken. För det är så häftigt med blandningen av sköra, transparenta områden och kraftiga, mörka partier. Hoppas du får kul med den här övningen. Det var allt för mig idag. Vi ses igen om 2 veckor. Ha det bra så länge!